20:09 så visar vi ett nytt avsnitt i vår nya komediserie Omaka par. Och vad som händer när två mycket olika personer möts och till råga på allt blir förälskade i varandra. Nu är väl det här inte helt ovanligt att motsatserna dras till varann. Och om så är fallet i kvällens omgång av Casanova, det ska vi snart få veta. Välkomna återigen till ett helt nytt Casanova. Just det, vi tittar på ett helt nytt program. Idag har killarna som vanligt 3D-glasögon på sig och de håller på med modellflygplan. Just det, modellflygplan. Tjejerna sitter där bakom, jag vänder mig om nu. Tack, tack. Carina Ydsti som är 23 år och kontorist. Det stämmer det. Välkommen. Lena Johansson, 25 år och lärarvikarie och bartender. Två yrken som går bra ihop det där, lärarvikarie och bartender. Ja. Får se. Susanne Jonasson, förlåt, 25 år och undersköterska. Ja. Carina. Du sa ydstid, var rätt va? Det stämmer det. Vad tycker du är mest avtändande en kille kan göra på första dejten? Det är om man petar kinesen. Jag håller med, det kan vara avtändande. Mm. Lena då? Ja, sitta med gylfen öppen. Avsiktligt då. Är inte det tändande? Nej. Är inte det? Vadå, Susanne, du råkar inte ut för det här? Att någon petar sig i näsan och hade gylfen öppen? Nej, det petar sig i gylfen och näsan öppen. Du råkar inte ut för något sånt? Nej. Det var bra, vi får se om vi kan råka ut för det nu när de sätter sig i soffan om två. Kommer här! Välkommen! Tack Lasse! Anders Grundborn, 24 år, försäljare. Ja, har du fanklubben med eller? Och Lars Hagberg som är 26 år och försäljare också. Och frågan vi ställer här idag, vem av er två har lyckats sälja sig själv bäst till de här tre tjejerna? Tror du att det är du, Lasse? Ja, självklart. Det tror du? Ja. Anders då? Jag hoppas det. Hoppas? Du är lite mer blygsam. Jag lägger lite lågt. Kan det bero på att du är 2 år yngre än Lars? Ja, jag tror det. Mm. Så om 2 år så kommer du vara lika kaxig mot en 2 år yngre som sitter i soffan bredvid dig? Ja, förhoppningsvis. Jag får komma tillbaks. Om du får komma tillbaks. Det får han. Om 2 år. Jag lovar. Anders, du tycker att du ser bra ut? Ja, jag lever med mig själv, jag tror det. Du tror det? Ja. Tjejerna sa så här om vad de tänkte när de fick syn på dig första gången. Nyp mig, jag drömmer. En sa klart bättre än väntat. Men en tjej sa faktiskt, gode gud, låt det inte vara han. Oj. Det var svårt. Ja, Anders. Ja. Nyp mig, jag drömmer. Ska det vara Susanne? Nej. Men vad synd. Ja. Nej, vad sa du då? God gud, låt inte vara han. Jag tror inte du har läst det här riktigt rätt. Jag har inte fattat det här idag. Varför sa du så då? Nej, jag är lite nyfiken så kan jag titta ut mot parkeringen sen, ska komma och hämta mig. Så råkar jag titta ut och se någon komma med blomma på parkeringen. Och det gör att det är lite pinsamt sådär. Jobbigt att ta emot blommor. Tycker du jobbigt att ta emot blommor? Ja, man aldrig har träffat. Det var lite pretentiöst. Men snäll! Men Susanne får väl säga som hon tycker så, publiken. Nej, inte det. Okej. Okay. Hade du vetat att han skulle ha kommit med då? En pennmässare eller någonting? Ja. Låt ditåt. Nyp mig, jag drömmer. Det var jag det.
Jaha. Och det första jag såg, det var en ros. Som när jag öppnade dörren då, såg jag en ros. Och sen så tittade jag uppåt och då möttes jag av dessa ögon som kunde förföra vem som helst på ögonblicket. Ja, Lena, vad hade du väntat dig eftersom det här var klart bättre? Ja, när jag pratade med Anders i telefon så var han väldigt kortfattad och bestämd. Så jag visste inte om jag skulle klara av att träffa han hela dejten ut. För vi hade en väldigt lång dejt. Men när jag träffade honom så tyckte jag att han såg väldigt charmig ut. Du kanske till och med tyckte att han var snygg? Till och med det. Lars, du hörde att hon tyckte att Anders såg charmig ut. Tycker du att du är en öppen och charmig kille? Ja, verkligen. Det är därför jag är här. Det är därför du är här? Ja. Vi frågade tjejerna hur de reagerade på det här telefonsamtalet. Ja. Det är ofta så att ni ringer upp dem och sa så här: har han basilskräck eller? Ooh. Ringer han från Sifo eller? Har han provision eller? Det här med provisionen är i och för sig en ganska trevlig tanke. Ja, det är det alltid. Om man hade det ändå. Ja, precis. Ja. Ja. Ringer han från Sifo? Mm. Vad tror du? Var det Carina, Lena eller Susanne? Lena. Stämmer. Stämmer! Jag ställde han ingående frågor som du inte vill besvara, eller? Ja, han ställde allt ifrån vad jag tyckte om att diskutera till vad jag tyckte om att dricka, vad jag tyckte om att äta för mat och sådär. Tyckte jag var väldigt ingående då. Du talade om det för honom? Ja. Blev det så sen på dejten? Vad fick du alla de här grejerna du sa att du tyckte om? Nja, inte allt kanske. Vad var det inte fick som du hade velat haft då? Bortsett från en puss? Eller kanske finsk, jag vet inte alls. Nej, jag fick inte puss. Vad synd. Vad annat du vill ha? Nej. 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 Ja, vad synd. Två kvar. Har han basilskräck eller? Eller har han provision? Eller? Oh, har han provision eller? Nina? Stämmer jag. Nina, som vi idag kallar för Carina. Jag vet inte hur väl ni känner varandra, men jag föredrar att kalla henne för... Ja, vi kallar henne Carina. Ja, jag tycker jag. Ja. Varför trodde du den? Ja, det var ju mest för att han satt och pratade om reglerna på Casanova och att vi inte fick träffas innan vi skulle spela in Casanova och... Ja, allt sånt där. Och tala om hur bra Casanova var. Anders, ja. Vi fortsätter med de här citatfrågorna här. Är du en kille med stil, tycker du? En viss stil har jag. En viss stil? Vad tror du om den stilen då? Hur tror du andra uppfattar den? Ja, alla har ju olika smak, men en viss sorts person faller för min stil. Okej. Okay. Vad säger man om jag frågar dig vilken då person? Så, alla personer är olika. Alla har det motsatta könet kanske. Alla har det könet. Och så här med dejten, vi frågade tjejerna vad de tyckte om den. De svarade så här: en riktig grisfest. En tjej pep fram ett pressat läge. Och en sa en sensuell kick. Jaha. En grisfest. Ja. Det måste ju vara Lena. Ja. Ja, vadå, var det mycket sprit och spanska gitarrer där? Ja, vi åkte då till Åland 24 timmar och det var fullt med fulla människor, men vi gjorde så gott vi kunde också. Jaha. Men det bestämde du på telefon att ni skulle åka till Åland? Mm, ja, det bestämde Anders. Var det trevligt? Ja. Ja, det var det. Ja, vad bra. Två kvar, ett pressat läge och en sensuell kick. Borde du klara, ja, tycker jag. Jag tycker det också. Ett pressat läge. Vem kan det vara om? Kan det vara Carina? Stämmer det? Stämmer! Har du lust att berätta lite mer om det här pressat läget? När under dejten infann det sig? Ja, det var mitt under dejten, om man säger så. Mitt under dejten? Inte mitt under dig som är hans dejt, utan bara mitt. Nej då. Nej, det var så här. Vi satt åt. Och sen har jag en kompis som är trubadur.
Och som sitter och säger att jag tycker att ni ska titta upp där i hörnet. Att där sitter min kompis Anders och hans dejt. Och då vänder sig all publik om och säger bara puss, puss, puss. Och då var det... Ja, då finns det inte så mycket att göra, eller? Nej. Utan ni pussades där, uppe i hörnet. Ja! Men bara då? Ja. Mm. Lars? Ja. Är du precis som Anders en kul typ? Ja, verkligen. Det är förnamnet. Det var du tror själv i alla fall. Ja, precis. Ja, precis som Anders. Vi frågade tjejerna om du lyckades underhålla dem. Och de sa så här. Jag höll på att somna. Jag hade föredragit hockey. Och jag blev imponerad. Ja, det är ganska enkelt här. Okay. Jag tror, Susanne här, hon sa, jag hade föredragit hockey. Jaså, var det? Ja. Turturduvhjärtat! Det är inte varje dag turturduvhjärtat kommer fram. Nej, verkligen. Jag tänkte till verkligen där. Du hade föredragit hockey framför... Bubbelpoolen. Badande. Varför det? Jo, det hade varit roligare. Fast det är klart. Roligare för dig, ja, men inte roligare för Lasse. Nej, men det fanns en hel del att titta på för mig också vid bubbelpoolen. Du menar på Lars eller? Mera. Mera. Högre. Ja, vad gjorde ni mer då? Bara bubbelpoolen? Ja, så gick vi och käka. Bada bastu gjorde vi också. Gemensam. Wow! Mm-hmm. Var finns den? Ja, det ska vi ta efter programmet. Två kvar. Ja. Jag höll på att somna. Nina. Eller Carina. Jajamensan. Var det Lars som var så tråkig eller? Vi kan säga så här att det var mycket diktläsning, sångläsning och hans rap om telefonkataloger. Har du en egen rap? Ja. Är den lång? Ja, den är... Men får höra lite grann bara. Vilken takt vill du ha? Ja. Det kan jag köra. Jag tar upp en katalog i min hand och bläddrar i den lite grann. Den är lätt och behändig och årsbeständig. Perfekta valet när någonting är galet. Jag ringer upp en vän som behöver en väns. Nummer att ringa, behöver jag tinga. Traktor att gräva upp tomten. Tjusigt! Tjusigt, verkligen tjusigt. Men det var inte vad du ville höra, eller? Nej. Inte mycket på en dejt. Inte? Nej. Jag gick inte säga till den, jag tog upp min katalog. Anders, ja. Är romantik viktigt för dig? Ja. Mycket viktigt? Relativt viktigt. Okej. Nu frågar tjejerna om det gick hett till på era dejtar. Mest i slutet av dem då, naturligtvis. Det här är vad de svarade. Snudd på gruppsex! En sa det lite mer finkänsliga. En stilla trekant. Lite gulligare. Men jag ser fram emot fortsättningen. Det är tufft. Nej, jag tycker det verkar jätterätt. En var ni tre med. Ja. En var ni tre. Och en var vi ensamma. Ja. Vill du vara med nästa gång? Nej. Jag vill ha det. Fråga Lars, han är ju på sån här unisex-bastu och sånt där. Det är mer hans bär. Det är hans bär. Okej. Snudd på gruppsex. Det måste ju vara Lena, för vi badade lite bubbelpool då. Så det betyder att du måste... Nej, jag vet inte. Han har en rätt skev uppfattning om det här med baden. Ja, jo, men det stämmer. Stämmer det? Men då så. Ja, det är rätt. Om det stämmer så... Då är väl du som har konstig syn på bubbelbaden. Vi var och badade bubbelpool och då var det några par som hade... hånglade väldigt grovt där. Och Anders han satt där och han tycktes inte bekymra sig. Var det samma pool som er eller? Ja, på samma. Då,
En stilla trekant. Ja. Är det Susanne? Mm. Det är det! Lita. En stilla trekant. Ja, det är så här. När vi hade varit ute och käka så tyckte vi att vi skulle åka hem till honom och ta en öl. Och sen kom hans då trubadurvän upp. De bor samma lägenhet. Samma som Carina råkade ut för den? Ja, antagligen. Men han kom inte upp till lägenheten, Carina. Han var redan där. Ja, okej, han var också redan. Så han klev upp där. Vi väckte honom eller något sånt. Han kunde inte sova i alla fall. Så han kom upp. Men han tog en choklad med oss. En kopp choklad. Himla trevligt. Fin kille. Allvarligt, var det himla trevligt? Ja, tror jag ljuger. Nej. Man kan ju vara ironisk också och säga himla nej. Trevligt. Jo, nej, men det var småtrevligt. Okay. Men du hade hellre varit själv med Anders, eller? Ja, tål att fundera på. Är det så att du inte vågar träffa tjejerna själv? Nej, det är lite osäker på mig själv då. Du vågar inte ta hem dem ensam till lägenheten och du vill gärna ha din trubadurkompis där ifall något händer. Du kanske mår på mig, va? Ja, ifall de är sådana dåliga tjejer som bara tror att ta det för givet liksom. Ja, Lars! Är du en mjuk och god kille? Mm, verkligen. Telefonkatalog. Jag kan ju mer. Kan du mer än telefonkatalog? Ja. Okej, nu ska jag säga. Vi tar det sen. Vi frågade tjejerna om dina charmörtalanger. Mm. Och de sa så här. Jag har fortfarande blåmärken. Jag hade väntat mig mycket mer. Och Travolta hade blivit grön av avund. Ja, angående dansen där så är det ganska enkelt tycker jag. Det är nog Lena. Nej. Varför det? Det är så mjuk och fin om det. Är nog Lena? Nej, det var inte du. Verkligen mjuk och fin. Jag håller med där. Vad var det du sa, Lena? Jag hade väntat mig mycket mer. Vad hade du väntat dig mer av? Alltså, typ, överhuvudtaget, vad fick du? Vi delade då på en halv flaska vin och då sa Lars att inte för att jag är snål men jag dricker inte mer, sa han. Men jag hade ju väntat mig mycket mer. Var det bussigt av honom? Ja. Vem sa det här med Travolta då? Det var jag. Carina? Ja. Varför hade han blivit avundsjuk? Ja, för att vi kom underfund under kvällens gång varför jag kände igen Lars då och... På den tiden så låg John Travolta ganska risigt till, för då var det LG som körde. LG? Yes. Våran LG! Ja, nu känner man sig gammalt, eller? Gillar du såna här skjortsnibbar som går ut? Nej, inte riktigt. Inte nu i alla fall. Fortfarande blåmärken? Ja, jag trodde det. Då är vi tillbaka i bubbelpoolen där. Och jag trodde det skulle bli en... rätt skön upplevelse sådär, men strålen den var skarp. Stanna kvar, Casanova är strax tillbaka.
sammansättning som gör att smaken räcker längre än i andra tuggummin. När andra tuggummin tappar smaken på Essingeleden räcker Orbit hela vägen till Dakar. Med den här symbolen på utsidan kan du vara säker på att ha en standard inuti som det skrivits ett helt bibliotek av programvara för. Intels mikroprocessor ser den som ditt bibliotekskort till rätt programvara, både idag och i framtiden. Så titta efter datorer med Intel Inside. På fredag kör jag igång igen och då kommer en av mina idoler till programmet. Gissa vem? Då ska vi snacka om hur man rör på hotellrum. Om man åker motorcykel, hur det känns när John Lennon nyper den i arslet. Titta då. Anmäl dig nu till Casanova på telefon 08 661 15 80. Anders, yeah. Nu är vi här igen. Det är rent hypotetiska frågor, påhittat och sånt där. Men du ska ändå svara på dem. Anders, vem av er skulle misslyckas med att koka ägg? Det är väl jag. Det tror du? Tjejerna svarade... Anders! Susanne? Jag tror inte han är den där riktigt husliga typen. Mera så här mikromat och sånt där. Tror tack för det, säger man då. Passning. Mm. Lars, vem av er skulle be att få hälsa till mamma i ring så spelar vi? Jag säger ja. Tjejer? Lars. Vet du vad, Lars? Du kan få hälsa till mamma nu om du vill. Titta rätt fram bara. Varför tror du att det var han, Carina? Jag gör allt för uppmärksamheten. Nej, jag gör inte. Sorry. Det är ju påhittade frågor det här. Helt klart. Anders, en samvetsfråga. En av mina favoritfrågor. Vem av er tror tjejerna skulle vara bäst i sängen? Ja, det måste vara jag. Det måste vara du? Ja. Okej, tänk om du säger något annat då? Ja, då är det pinsamt. Ja. Tjejer, ni sa... Anders! Lena, vill du utveckla? Ja, han kräver inte lika mycket uppmärksamhet. Oh, Lars, vem av er skulle låna farsans bil för att impa på en dejt? Ja. Jag kan inte hålla det annat. Tjejer? Anders! Lena? Ja, han är lite prylbög. Han tycker om grejer alltså. Han tycker om saker. Ja, okej. Okay. Anders, vem av er skulle sova naken? Ja, är det jag då? Jag vet inte. Nej, det är väl jag då. Tjejerna har fått den här frågan då, så ja. Det är helt hypotetiska. Men du säger att det är du. Ja, jag tror det. Och tjejerna säger att det är... Lars! Woo! Susanne kanske? Ja, det är enkelt och bekvämt. Skönt sådär. Det är ingen som har haft någon erfarenhet och sett det här hända i verkligheten. Typ, jag har ingen aning vad jag pratar om. Tänkte någon skulle nappa kanske. Lars! Vem av er skulle ogenerat släppa väder eller fisa, som det också heter bland folk? Jo. Jag måste ju säga Anders. Anders? Ja. Okej, okay. Tjejer? Lars! Han var ju tvungen alltså det. Carina? Ja, det är fortfarande den där uppmärksamheten. Men alltså, publiken skulle inte klappa, de skulle också... Yeah!
fem. En, två, tre, fyra, fem. Du har sex, va? Anders har sex, hjärtan. Mm. Och Lars, Lasse har fem. Alltså börjar med Lasse. Vem vill du träffa igen och vart vill du i så fall åka? Vi betalar, du bestämmer. Jag väljer Susanne. Jag kan komma precis som jag är. Du väljer Susanne alltså? Ja. Men ska du inte först säga något snällt om de andra två? Du måste först säga till exempel ja, Carina, vi hade väldigt kul, men hon är lite för sträng för mig. Ja, jag säger Carina, henne har känt på avstånd i över 10 år. Jag menar, det är som, det skulle vara lite spännande också. Okej, okay. Och så något snällt om Lena? Hon är underbar som människa och lite djup. Det skrämmer mig. Och sen så Susanna naturligtvis. Vart vill du åka med Susanna ifall hon vill träffa dig henne? Jag valde en servering i Lyon som vi ska sitta och titta varandra djupt i ögonen och verkligen dricka vin. Det är ganska bra där. Det är inte bara att dricka vin utan det är verkligen att dricka vin. Ja, jag tänkte på en viss person som kommenterar där. Och så att, det är lugnt, det är lugnt. Anders, samma sak för dig. Ja, man börjar då med Susanne. Så var ju hon och jag på en riktig djupdykning, så det är inte så bra. Nej. Och de var ju dök i bassängen någonstans, ja, vart det nu var. Lite fattigt. Tar vi då Carina, vi kom aldrig riktigt upp i luften heller. Jag tänkte att vi skulle sticka och flyga, men det var för mycket snö den då. Och så, men jag väljer då Lena därför vi var ute på lugnt vatten. Vart vill du åka med Lena då, ifall det är så att du vill träffa dig igen? Då vill jag åka till San Marino och äta god mat och gå på de vackra gränderna där. Jamen, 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 jamen. Carina. Ska börja. Jag har noterat att ingen ville träffa dig. Alltså på en sån här drömdejt. Det har du sant. Anders! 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 Men nu har inte haft tråkigt i alla fall, va? Nej, gud, det har varit jätteskoj. Bra. Jag är glad för att jag fick vara med. Välkommen tillbaks. Välkommen tillbaks. Då ska vi se, vem hade minst hjärtan? Det hade Lars som vill träffa Susanne. Och då gäller det för Susanne att visa den där. Får se då? Ingen! Varför det då? Jo, jag ja, nej, det är ju inte världens bästa killar, det håller jag med om. Men... Nej, det var badandet där. Liksom. Jag hade tröttnat då. Nej, men det, jag gillar inte att åka tåg. Okej, vad bra killar ändå. Ja. Ja, då står det plötsligt det är Lena som kan bestämma allting. Men vänta lite. Står det Anders så åker ni till San Marino och verkligen äter mat. Ja. Och verkligen har det mysigt och verkligen går i gränder. Och se. Grattis, grattis! Lars, Lasse! Hjälten, hjälten! Jag ska bara säga hej då! Ja, det slutar med kärlek igen i det romantiska magasinet Casanova! Som är tillbaks igen så får ni dem här i TV4! Tack för kväll, hej då! Och nästa onsdag är Adam Alsing tillbaka med en ny omgång av Casanova samma tid. Nu ska det strax bli romantisk komediserie i TV4, Omaka par.